Hello. Hello. How are you, everybody? Welcome to Studio Kill Monday. Hello, Isaac Martinsson. Hur mår du? Jag mår bra, jag mår. Ah, how are you? It's good. Really exciting news for next week and the entire development of... We will talk about stuff in this show. We will speak about it. This news is that we are finally coming to the week that we're going to make our voice recordings in Stockholm. We're going to be there 2 weeks. Det är så konst, Vicky. Eller hur? Eller, ja. Den viktiga konsten. Ja. Vad tycker du om själva karaktären? Jag tycker den ser väldigt lik mig, måste jag säga. Ja, vet du vad, det finns en bild på dig där du har en väldigt fluffig rock. Ja. Där du var någonstans och filmade lite grann. Den här pälsen? Ja. Ja! Och då tyckte jag, åh men den här var riktigt. Där är han. Ja. Men är det ett elakt? Det är lite som att han försöker hålla in skratt. Hålla in det. Då körde vi 8 timmar sträck i en vecka. Ja. Och vi undrade, är det normalt att vi är helt hjärndöda? Ja, det är normalt. Just finished with Henrik Norman. It was really fun to hear the character come to life. And when we got back to the hotel and listened to the recordings, we were like laughing our ass. Yeah, it's quite different the entire process right now because, you know, Isaac and I have been working and doing everything ourselves all the time. But now that we're getting help from another company to record the voices, it feels like we really can focus into the acting and... Men jag tänker, jag kör Who Are You och så säger jag det typ kanske 4 gånger eller något sånt där. Så absolutely. Testar vi. Du skulle kunna komma lite närmare mikrofonen till dig också. Det är 5 olika. Olika känslolägen, eller? Ja, exakt. You suck! Nej, jag bara skojar! No, no crying, nej. You baby! Den där andra hide kan vara lite... Hide! Lite mera... Lite viskande. Mer viskande. Hello, I'm on my pyjamas. This is the last day of the 2 weeks that we have been recording. I can't wait to just get the hands onto the editing of the sounds and all that. So. We'll be right back.
då blir det mycket mjukare. Mjukare. Export. Mm. We are now at our basement again and we are editing all the voices that we have been working on these 2 weeks. Yes. Yeah, so now we are going back and do that, okay? See you around. Bye bye. Thank you for watching. We love you.